Monday. Kung Rastafari, rädda mig. Det här är mer än bara fame och hype. Mer än bara fame och hype. Som en frälsning från den högsta. Stefan, käraste dryg Stefan, hej på dig. Du är så himla inspirerande och du är så duktig med att laga mat och träning. Och dina recept är så magiskt läckra. Kom hit och laga mat åt mig. Men fortsätt med vad du gör, vännen.